Morgon till igen. Har du sovit gott? Har du sovit gott i natt? Har mamma också gjort. Mamma och tydligen hon sovit lika gott. Ja. Oj, ja. Det var roligt, va? Till ska hela familjen åka iväg idag. Ja. Igår var du och mamma och mormor och morfar på Ikea och handlade. Eller hur? Ja. Och imorgon så flyttar vi. Börjar vi flytta, du och jag. Men, ja, då får man inte träffa mamma och morfar varje dag. Vi ska träffa dem så mycket som möjligt, ska vi göra. Ja, men inte varje dag. Aj, det var du sparkade mig i magen. Aj, det var du sparkade mig i magen. Oj, vad man är påtryckt på morgonen och precis när man har vaknat. Då har man helt rätt till sig att berätta. Ja. Kan du berätta vad du typ drömt i natt eller något? Vad drömde till genom i natt? Vad drömde till genom i natt? Vad man sprattlar på morgonen. Jaha. Prata till igen med kameran. Det är så intressant, en kamera alltså. Ja. God morgon. Det ser lite sömnbunden ut. Du får inte prata där. Men jag har redan fått det. Du ser lite sömndrucken ut. Har du sovit gott? Oj.
Ja, ligger du så nu? Har du parkat dig så? Eller har mamma lagt dig så? Här är det så. Du ser lite sömndrucken ut, ser du. Är det så? Annat gott. Låser din mormors hår. Det flaxar mormors hår. Ja, du har ju inget hår längre. Det är ju avskavt. Ja, jag ska avskavt här. Så gör det, blåser, så gör du. Den där flugan tar vi bort.